Prästen sa hon var ett stycke, men hon var from som ett lamm. Detta var i allas tycke både synd såväl som skam. Många grät och några svor och det mumlades på stan. Kyrkoherden är en djävul och för detta ska han ha fan. Men det vet ju nästan alla, tiden leker alla sår. Bladen ifrån träden falla, döden kommer, tiden går. Häxans barn och kyrkoherdens fick ett egendomligt arv. Häxans dotter blev en djävul, kyrkoherdens son en spärr. Häxan som så grymt fick lida, hennes barn blir hår av hin. Prästens söner blir timida, väl uppfostrade små glin. Nu kan ingenting bli värre, inte han och inte hon. 1812 är året och det är krig och revolution. Här i byn finns inga karar, varje man fick bli soldat. Och allt medan kriget varar lever byn i celibat. Och den nya kyrkoherden, honom är det synd om ty. Häxans dotter som vill hämnas råkar bo i samma by.